Lektion 1. Att säkerställa cybersäkerhet i hemmet. God kväll, Anna. Har du tänkt på cybersäkerhet i hemmet nyligen? God kväll, John. Ja, det har jag verkligen. Det har blivit allt viktigare. Jag håller helt med. Vilka åtgärder vidtar du för att skydda ditt hemnätverk? Först säkrar jag mitt wifi med ett starkt lösenord. Det förhindrar obehörig åtkomst. Det är ett viktigt steg. Byter du ditt lösenord regelbundet? Ja, jag uppdaterar den med några månaders mellanrum. Det ger ett extra lager av säkerhet. Utmärkt praxis. Hur är det med era enheter? Hur säkerställer ni deras säkerhet? Jag uppdaterar regelbundet programvara och operativsystem. Uppdateringar inkluderar ofta säkerhetsuppdateringar. Det är klokt. Att hålla programvaran aktuell är avgörande för skyddet. Jag ser också till att jag har antivirusprogram installerat på mina enheter. Antivirusprogram är avgörande. Det hjälper till att upptäcka och ta bort potentiella hot. Absolut. Dessutom undviker jag att klicka på misstänkta länkar eller e-postmeddelanden. Nätfiskeattacker kan vara ganska vilseledande. Medvetenhet är nyckeln till att undvika dem. Precis. Jag verifierar alltid avsändarens information innan jag skriver ett meddelande. Det är ett smart tillvägagångssätt. Har du aktiverat tvåfaktorsautentisering? Ja, det har jag. Det ger ytterligare ett skydd för mina konton. Tvåfaktorsautentisering ökar säkerheten avsevärt. Det rekommenderas starkt. Jag begränsar också den personliga information jag delar online. Det är en viktig försiktighetsåtgärd. Ju mindre man delar, desto säkrare förblir man. Jag granskar mina integritetsinställningar för sociala medier regelbundet. Det är en proaktiv åtgärd. Den styr vem som kan se din information. Dessutom utbildar jag min familj om bästa praxis för cybersäkerhet. Att undervisa andra är avgörande. Familjemedlemmar måste vara medvetna om potentiella hot. Det främjar en vaksamhetskultur i hushållet. Övervakar du ditt hemnätverk för ovanlig aktivitet? Ja, jag kontrollerar regelbundet enheterna som är anslutna till mitt wifi. Det hjälper till att identifiera obehöriga användare. Det är en utmärkt vana. Att vara vaksam kan förhindra allvarliga problem. Jag använder också ett virtuellt privat nätverk när jag surfar på offentliga wifi-nätverk. Ett VPN är viktigt för att skydda dina data i offentliga utrymmen. Ja, verkligen. Den krypterar mina onlineaktiviteter och lägger till ytterligare ett säkerhetslager. Hur är det med dina smarta hemenheter? Anser du att de är säkra? Jag ser till att de är säkrade med unika lösenord och uppdateringar. De kan vara sårbara. Mycket sant. IoT-enheter kräver extra uppmärksamhet. Jag undviker också att använda standardlösenord. Anpassade lösenord ökar säkerheten avsevärt. Har du själv stött på några cybersäkerhetshot? Som tur är inte än. Jag är dock fortfarande försiktig och förberedd. Det är klokt.
Förebyggande är alltid bättre än att hantera en krona i sekunden. Vilka råd skulle du ge till någon som är ny inom cybersäkerhet? Jag skulle rekommendera att börja med grundläggande skydd, som starka lösenord och uppdateringar. Det är ett utmärkt råd. Alla bör prioritera sin säkerhet online. Cybersäkerhet är avgörande i dagens digitala tidsålder. Ja visst, Anna. Tack för att du delar med dig av dina insikter. Lektion 2. Det ekologiska valet. God eftermiddag, Anna. Jag hoppas att du njuter av din dag. God eftermiddag, John. Jag mår bra, tack. Hur är det med dig? Jag mår ganska bra. Jag har funderat över fördelarna med ekologiska produkter. Det är ett viktigt ämne. Köper du ekologiska produkter när det är möjligt? Jag försöker köpa ekologiskt när jag kan. Jag tror att det är hälsosammare. Jag delar den uppfattningen. Ekologiska produkter innehåller ofta färre kemikalier. Precis. Många konventionella produkter innehåller bekämpningsmedel och tillsatser som oroar mig. Ja, medvetenheten om sådana ämnen påverkar också mina val. Vilka typer av ekologiska produkter föredrar du? Jag köper främst ekologiska frukter och grönsaker. De smakar färskare, enligt min mening. Jag håller med. Färskhet är avgörande för smaken. Handlar du ekologiska varor i specifika butiker? Ja, jag besöker ofta lokala bondens marknader. De erbjuder oftast ett stort utbud. Att stödja lokala bönder är ett bra sätt att främja hållbarhet. Ja, verkligen. Jag tycker om att veta var min mat kommer ifrån. Jag uppskattar också den aspekten. Tycker du att ekologiska produkter är värda priset? Även om de kan vara dyrare, tycker jag att hälsofördelarna motiverar kostnaden. Det är ett giltigt perspektiv. Att investera i hälsa är avgörande för långsiktigt välbefinnande. Hur är det med ekologiskt kött och mejeriprodukter? Köper du dessa produkter? Jag försöker köpa ekologiskt kött när det är möjligt. Det säkerställer bättre djurskydd enligt min mening. Det är en viktig punkt. Etisk behandling av djur bör prioriteras. Precis. Dessutom är ekologiska mejeriprodukter ofta mer näringsrika. Jag tycker att de ofta har en fylligare smak också. Tycker du att ekologiska jordbruksmetoder är bättre för miljön? Ja, ekologiska metoder bidrar vanligtvis till markhälsa och biologisk mångfald. Det är avgörande för ett hållbart jordbruk. Tycker du att fler borde överväga att bli ekologiska? Absolut. Ökad efterfrågan skulle kunna uppmuntra till mer hållbara metoder. Det kan leda till en positiv förändring inom livsmedelsindustrin. Vilka utmaningar tror du att folk möter när de byter till ekologiska produkter? Kostnaden kan vara ett betydande hinder. Tillgängligheten kan också variera beroende på region. Det är sant. Vissa områden saknar tillgång till ekologiska alternativ. Utbildning är också viktigt. Många människor är inte medvetna om fördelarna. Jag håller med.
Ökad medvetenhet kan leda till mer välgrundade beslut. Har du upplevt några överraskande fördelar med att äta ekologiskt? Jag har märkt förbättrade energinivåer och matsmältning sedan jag bytte. Det är fantastiskt. Personliga hälsoförbättringar kan motivera andra att prova ekologiskt. Ja, att dela erfarenheter kan vara kraftfullt för att uppmuntra förändring. Skulle du rekommendera att börja med specifika produkter för någon som är nybörjare på ekologiskt? Jag föreslår att man börjar med Dirty Dozen. Det är de frukter och grönsaker som är mest förorenade. Det är ett bra råd. Att fokusera på viktiga saker kan göra övergången enklare. Dessutom kan vissa människor överväga att odla sina egna ekologiska grönsaker. Att odla sin egen mat kan vara oerhört givande och lärorikt. Det kopplar människor till sin matkälla, vilket främjar en större uppskattning. Tack för denna upplysande diskussion, Anna. Dina insikter är värdefulla. Tack, John. Jag uppskattade vårt samtal om ekologiska produkter väldigt mycket. Låt oss fortsätta utforska hälsosamma och hållbara val tillsammans i framtiden. Lektion 3. Att lära barn om pengar. God kväll, Anna. Jag hoppas att du mår bra idag. God kväll, John. Jag mår ganska bra, tack. Hur är det med dig? Jag mår jättebra, tack för att du frågar. Jag ville diskutera ett viktigt ämne, att lära barn om pengar. Det är ett viktigt ämne. Barn behöver förstå ekonomiska koncept tidigt. Absolut. Vilka metoder använder du för att lära dina barn om pengar? Jag börjar med enkla koncept, som att spara och spendera. Jag anser att barn bör lära sig pengars värde tidigt. Det är ett klokt tillvägagångssätt. Hur förklarar du vikten av att spara? Jag använder ofta en spargris. Den visar visuellt hur sparande fungerar. De tycker om att se den fyllas på. Det är en rolig och effektiv metod. Har du diskuterat med dem att sätta upp ekonomiska mål? Ja, jag uppmuntrar dem att sätta upp små mål. Till exempel att spara till en leksak de vill ha. Det är en utmärkt idé. Det lär ut tålamod och planering. Jag introducerar dem också till konceptet budgetering. Vi skapar enkla budgetar tillsammans för deras veckounderlag. Att lära ut budgeteringsfärdigheter tidigt är viktigt. Det kommer att gynna dem i framtiden. Jag håller med. Jag förklarar att budgetering hjälper till att hantera pengar klokt. Har du funderat på att involvera dem i familjens utgifter? Ja, jag tar dem ofta med på matinköp. Jag visar dem hur man jämför priser och gör val. Det är ett fantastiskt sätt att engagera dem. Verkliga erfarenheter är de bästa lärarna. Jag diskuterar också behov kontra önskningar. Det är avgörande för deras förståelse. Det är en värdefull lärdom. Barn borde lära sig att prioritera sina utgifter. Precis. Jag ber dem att fundera över vad de verkligen behöver innan de gör sina inköp. Hur hanterar du att ge dem pengar till godis eller utflykter? Jag sätter en gräns. De kan välja hur de vill spendera inom den gränsen. Det uppmuntrar beslutsfattande.
Det är en bra strategi. Det ger dem en känsla av ägarskap över sina val. Jag använder även spel och appar som är utformade för ekonomisk kunskap. De gör lärandet roligt. Många spel kan lära ut pengahantering på ett engagerande sätt. Har du sett några favoriter? Ja, mina barn tycker om att leka Monopol. Det förstärker begrepp som att köpa och byta. Monopol är en klassiker. Det lär ut strategiskt tänkande vid sidan av ekonomi. En annan app vi gillar är Bankaro. Den hjälper till att visualisera besparingar och utgifter. Det låter intressant. Teknologi kan förbättra traditionella inlärningsmetoder. Ja, verkligen. Jag tror på att kombinera olika undervisningsmetoder för effektivitet. Hur är det med att diskutera konsekvenserna av dåliga ekonomiska beslut? Jag tror att det är viktigt att beröra det ämnet. Att förstå konsekvenser främjar ansvarsfullt beteende. Ja, att diskutera verkliga berättelser kan hjälpa till att illustrera de punkterna. Precis. Jag delar ibland med mig av berättelser från mina egna erfarenheter av pengar. Personliga anekdoter kan vara mycket kraftfulla. De förmänskligar ekonomiska lärdomar. Har du stött på några utmaningar när du lär dina barn om pengar? Ja, ibland kan de vara otåliga. De vill ha omedelbar tillfredsställelse. Det är vanligt. Tålamod är en färdighet som tar tid att utveckla. Hur behåller du tålamod när du undervisar i dessa lektioner? Jag påminner mig själv om att lärande tar tid. Jag strävar efter att göra det roligt för dem. Det är ett berömvärt tillvägagångssätt. Barn lär sig bäst i positiva miljöer. Jag håller med. Jag firar alltid deras prestationer, oavsett hur små de är. Att fira framgångar förstärker deras lärande. Det motiverar dem att fortsätta. Vilket sista råd skulle du ge till föräldrar som lär sina barn om pengar? Jag skulle föreslå att man börjar tidigt och är konsekvent. Öppna diskussioner är avgörande. Det är ett värdefullt råd, John. Kommunikation är nyckeln till förståelse. Tack för att du delar med dig av dina insikter, Anna. Det har varit ett givande samtal. Lektion 4. Framtiden för distansundervisning. God morgon, Anna. Jag hoppas att du mår bra idag. God morgon, John. Jag mår bra, tack. Hur är det med dig? Jag mår verkligen bra. Jag ville diskutera distansundervisning med dig. Vad tycker du om det? Distansundervisning har blivit ett viktigt ämne på sistone. Jag tror att det har både fördelar och nackdelar. Det är ett insiktsfullt perspektiv. Vad anser du vara den främsta fördelen? En stor fördel är flexibiliteten. Studenterna kan lära sig i sin egen takt och varifrån som helst. Absolut. Flexibilitet kan vara mycket fördelaktigt för familjer med varierande scheman. Dessutom ger distansundervisning ofta tillgång till ett bredare utbud av resurser och lärare. Ja, studenter kan få kontakt med experter från hela världen och utöka sina lärandemöjligheter. Det finns dock också utmaningar. Till exempel har inte alla elever tillförlitlig internetåtkomst.
Det är en betydande oro. Skillnader i tillgång till teknik kan skapa ojämlikheter. Precis. Det kan hindra vissa elevers förmåga att delta fullt ut. Hur är det med social interaktion? Tror du att distansundervisning påverkar det? Ja, social interaktion är avgörande för att utveckla kommunikationsförmåga. Distansundervisning kan begränsa den interaktionen. Jag har hört att vissa elever känner sig isolerade under distansundervisning. Många upplever känslor av ensamhet. Gruppprojekt och diskussioner kan missas. Lärare spelar ofta en viktig roll i att skapa sociala band. Att byta till distansundervisning kan förändra den dynamiken. Sant. Lärare måste hitta kreativa sätt att främja kontakter online. Har du lagt märke till några effektiva strategier för att upprätthålla sociala kontakter i distansmiljöer? Ja, många lärare använder grupprum för diskussioner i små grupper. Det uppmuntrar till interaktion. Det är ett smart tillvägagångssätt. Små grupper kan bidra till att minska känslor av isolering. Dessutom har virtuella fritidsaktiviteter blivit populära, vilket gör det möjligt för elever att få kontakt genom gemensamma intressen. Det låter lovande. Fritidsaktiviteter är avgörande för den övergripande utvecklingen. De uppmuntrar verkligen till lagarbete och kommunikation utanför klassrummet. Hur tror du att skolor kan förbättra distansundervisningen? Skolor bör investera i lärarutbildning. Effektiv onlineundervisning kräver olika färdigheter. Absolut. Professionell utveckling är avgörande för att anpassa sig till nya lärmiljöer. Jag tror också att regelbunden feedback från studenter kan förbättra distansundervisningsupplevelsen. Att lyssna på elevernas behov är avgörande för kontinuerlig förbättring. Deras insikter kan leda till meningsfulla förändringar. Vad är din inställning till hybridmodeller som kombinerar undervisning på plats och distansundervisning? Jag tycker hybridmodeller är väldigt tilltalande. De kan erbjuda det bästa av två världar. Jag håller med. Flexibilitet med undervisning på plats kan bidra till att hantera några av utmaningarna med distansundervisning. Dessutom skulle hybridmodeller kunna underlätta övergången tillbaka till traditionell skolgång. Precis. Eleverna kan gradvis vänja sig vid interaktioner personligen igen. Tror du att distansundervisning kommer att förbli ett långsiktigt alternativ för många elever? Jag tror att det kommer att göra det. Skiftet har visat att distansundervisning kan vara effektivt när det görs på rätt sätt. Det är insiktsfullt. Skolor kan fortsätta att erbjuda distansundervisning för att tillgodose olika behov. Det uppmuntrar också föräldrar att ha en mer aktiv roll i sina barns utbildning. Sant. Föräldraengagemang kan förbättra elevernas framgång, oavsett om det är personligen eller online. Vilka råd skulle du ge till föräldrar som ska hantera distansundervisning? Jag skulle föreslå att man etablerar en strukturerad rutin. Konsekvens kan hjälpa eleverna att hålla fokus. Det är ett utmärkt råd. En rutin ger en känsla av normalitet. Dessutom bör föräldrar uppmuntra till öppen kommunikation med lärarna. Absolut. Samarbete mellan föräldrar och lärare kan leda till större elevstöd. Tack för att du delar med dig av dina tankar, Anna. Det här samtalet har varit lärorikt.
Lektion 5. Att förstå koldioxidavtryck. God eftermiddag, Anna. Jag hoppas att du har en fantastisk dag. God eftermiddag, John. Jag mår bra, tack. Hur är det med dig? Jag klarar mig ganska bra. Jag har funderat över konceptet koldioxidavtryck på sistone. Det är ett relevant ämne. Mäter du ditt koldioxidavtryck? Jag anstränger mig för att övervaka det. Det är viktigt för att förstå min miljöpåverkan. Jag håller helt med. Att känna till sitt koldioxidavtryck kan vägleda till bättre val. Vilka aspekter fokuserar du på när du mäter ditt fotavtryck? Jag tänker främst på transporter och min energianvändning hemma. Det är viktiga faktorer. Har ni genomfört några förändringar baserat på era resultat? Ja, jag började åka kollektivt oftare. Det är mer hållbart än att köra bil. Det är berömvärt. Kollektivtrafiken kan minska utsläppen avsevärt. Dessutom har jag blivit mer uppmärksam på elförbrukningen. Hur hanterar du det? Finns det specifika åtgärder du vidtar? Jag släcker lampor och kopplar ur sladden till apparater när de inte används. Enkla förändringar kan göra skillnad. Absolut. Små ackumulerade åtgärder över tid kan leda till betydande minskningar. Håller du koll på din vattenförbrukning också? Det gör jag. Att spara vatten är en annan viktig aspekt för att minska sitt koldioxidavtryck. Jag har installerat lågflödesarmaturer i mitt hem för att hjälpa till med det. Det är ett smart val. Det sparar vatten utan att offra trycket. Har du funderat på att minska köttkonsumtionen för att minska ditt koldioxidavtryck? Ja, jag har börjat införliva mer växtbaserade måltider i min kost. De har en lägre miljöpåverkan. Det är ett utmärkt drag. Även små kostförändringar kan bidra till hållbarhet. Har du några tips för någon som vill börja mäta sitt koldioxidavtryck? Jag rekommenderar att du använder online-kalkylatorer. De kan ge en bra uppskattning baserad på individuella vanor. Det låter bra. Det kan uppmuntra medvetenhet och motivera förändringar. Ja. Att följa upp framsteg kan stärka engagemanget för att leva hållbart. Har du stött på några utmaningar när du försökt minska ditt fotavtryck? Ibland är det svårt att hitta hållbara alternativ när man handlar. Det är en vanlig utmaning. Tillgängligheten kan variera beroende på plats. Jag brukar undersöka varumärken som prioriterar hållbarhet och miljövänliga metoder. Det är smart. Att stödja ansvarsfulla företag kan skapa positiv förändring på marknaden. Tycker du att fler borde utbildas om koldioxidavtryck? Absolut. Ökad medvetenhet skulle kunna leda till mer kollektiva åtgärder mot klimatförändringarna. Jag håller med. Utbildning är grunden för välgrundade beslut. Vilka andra områden tycker du behöver fokus i diskussioner om hållbarhet? Jag anser att avfallsminskning är avgörande. Många inser inte vilken inverkan deponiavfall har. Det är sant. Minskning,
Återanvändning och återvinning borde betonas mer. Och kompostering kan också minska matsvinnet avsevärt. Ja. Kompostering berikar jorden och minimerar samtidigt avfall. Har du funderat på kompostering? Jag har funderat på att starta en kompostbehållare. Det verkar givande och fördelaktigt. Det är verkligen så. Att observera omvandlingen av avfall till näringsrik jord är anmärkningsvärt. Jag hoppas att fler människor kommer att anamma dessa metoder. Inspiration kan spridas genom gemensamma erfarenheter och information. Tack för detta givande samtal, Anna. Tack, John. Jag tyckte om att diskutera våra koldioxidavtryck och hållbarhet med dig. Låt oss fortsätta utforska dessa viktiga ämnen tillsammans i framtiden. Lektion 6. Energisparande metoder. God morgon, Anna. Jag hoppas att du får en bra start på dagen. God morgon, John. Jag mår bra, tack. Hur är det med dig? Jag mår ganska bra. Jag har funderat på energibesparingar på sistone. Det är ett viktigt ämne. Att spara energi är avgörande för både miljön och våra räkningar. Jag håller helt med. Vilka praktiska åtgärder vidtar du för att spara energi hemma? En av de första sakerna jag gör är att byta till energieffektiva glödlampor. De förbrukar mindre el. Det är ett utmärkt steg. Har du märkt någon skillnad i dina energikostnader? Ja, verkligen. Mina räkningar har minskat sedan jag gjorde den ändringen. Jag har hört att det också kan hjälpa att använda naturligt ljus under dagen. Absolut. Jag försöker öppna gardinerna och släppa in så mycket solljus som möjligt. Det är ett smart tillvägagångssätt. Naturligt ljus skapar också en behaglig atmosfär. Jag släcker också lamporna när jag lämnar ett rum. Det är en enkel vana men väldigt effektiv. Varje liten handling räknas. Kopplar du ur enheter när de inte används? Ja, det gör jag. Många enheter fortsätter att dra ström även när de är avstängda, vilket kallas fantombelastning. Det är en avgörande punkt. Jag har börjat använda grenuttag för att göra det enklare. Det är en jättebra idé. Grenuttag gör det enkelt att koppla bort flera enheter samtidigt. Hur är det med uppvärmning och kylning? Hur hanterar man dessa effektivt? Jag ställer termostaten några grader lägre på vintern och högre på sommaren. Dessa justeringar kan leda till betydande energibesparingar över tid. Ja, det kan det. Jag ser också till att mitt hem är väl isolerat för att bibehålla temperaturen. Isolering är avgörande. Det förhindrar energiförluster, vilket gör uppvärmning och kylning effektivare. Jag har också investerat i energieffektiva apparater. De använder mindre energi än äldre modeller. Det är en klok investering. Den initiala kostnaden kan löna sig i längden. Absolut. Använder du några specifika energisparvanor? Jag försöker begränsa min användning av varmt vatten. Jag duschar kortare tider och tvättar kläder i kallt vatten. Utmärkta vanor. Det är förvånande hur mycket energi varmvatten kan förbruka.
Dessutom lagar jag mat i omgångar för att spara både energi och tid. Att laga mat i omgångar är effektivt. Det gör det också enklare att tillaga mat. Använder ni några förnybara energikällor, som solpaneler? Jag har inga solpaneler än, men jag planerar att installera dem nästa år. Det är spännande. De kan avsevärt minska ditt beroende av traditionella energikällor. Ja, och de bidrar till en hälsosammare miljö. Har ni undersökt några lokala incitament för förnybar energi? Det har jag. Många regeringar erbjuder rabatter eller skattelättnader för solenergiinstallationer. Det är fördelaktigt. Sådana incitament uppmuntrar fler att överväga förnybara alternativ. Definitivt. Utbildning om energibesparing är avgörande. Många människor är omedvetna om enkla förändringar de kan göra. Jag håller med. Ökad medvetenhet kan leda till en gemensam insats för energibesparing. Vad är ditt nästa mål när det gäller att spara energi? Jag siktar på att genomföra en energibesiktning av mitt hem. Det kommer att hjälpa mig att identifiera ytterligare områden som kan förbättras. Det låter som en utmärkt plan. En granskning kan avslöja specifika förändringar som du kanske inte har beaktat. Har du någonsin gjort en energibesiktning? Ja, jag gjorde en förra året. Den var ögonöppnande och hjälpte mig att göra effektiva förändringar. Tack för att du delar med dig av dina insikter, Anna. Jag har lärt mig mycket av vår diskussion. Tack, John. Jag uppskattar även dina tankar om energibesparing. Låt oss fortsätta att främja energibesparande metoder tillsammans i framtiden. Lektion 7. Vikten av att uppdatera ditt CV. God morgon, Anna. Hur mår du idag? God morgon, John. Jag mår bra, tack. Hur är det med dig? Jag mår ganska bra. Jag funderade på vikten av att uppdatera sitt CV. Det är ett viktigt ämne. Hur ofta uppdaterar du ditt CV? Jag försöker uppdatera mitt CV var 6:e månad. Det hjälper mig att hålla koll på mina prestationer. Det är ett klokt tillvägagångssätt. Täta uppdateringar säkerställer att man inte glömmer viktiga detaljer. Precis. Hur är det med dig? Hur ofta recenserar du din? Jag granskar mina årligen. Men jag gör även uppdateringar efter betydande framsteg. Det är en bra strategi. Att notera prestationer allt eftersom de görs gör det lättare att uppdatera. Ja, det är viktigt att uppmärksamma även små prestationer. Tror du att folk ofta försummar sina CV? Ja, många gör det. De uppdaterar den bara när de söker jobb, vilket är ett misstag. Jag håller med. Regelbundna uppdateringar hjälper till att upprätthålla en professionell image. Hur håller du ditt CV organiserat? Jag använder ett digitalt format. Detta möjliggör enkel redigering och formateringsjusteringar. Det är smart. Digitala CV:n är mer mångsidiga. Har du någonsin skräddarsytt ditt CV för ett specifikt jobb? Ja, jag skräddarsyr alltid mitt CV utifrån arbetsbeskrivningen. Det är viktigt att stämma överens med kompetens och erfarenhet.
Skrädderi visar upp relevanta förmågor. Arbetsgivare uppskattar den ansträngningen. Precis. Det visar att du genuint är intresserad av tjänsten. Inkluderar du en sammanfattning i ditt CV? Ja, det gör jag. En sammanfattning ger en snabb överblick över mina kvalifikationer och ambitioner. Det är effektivt. Det fångar uppmärksamhet direkt. Har du någonsin fått feedback på ditt CV från någon annan? Ja, jag bad en gång en mentor att granska min. Deras insikter var mycket hjälpsamma. Det är en utmärkt idé. Nya perspektiv kan avslöja områden för förbättring. Vilka råd skulle du ge någon som skriver sitt första CV? Jag skulle rekommendera att hålla det koncist. En sida räcker oftast för personer i början av karriären. Det är ett viktigt råd. Tydlighet och koncishet förbättrar läsbarheten. Dessutom bör man fokusera på prestationer snarare än bara plikter. Absolut. Att lyfta fram prestationer drar uppmärksamhet. Tycker du att utformningen av ett CV spelar roll? Ja, en organiserad och ren layout kan göra en betydande skillnad. En professionell design återspeglar noggrannhet i detaljerna. Det är en förlängning av ens personlighet. Absolut. Man måste dock se till att designen inte överskuggar innehållet. Innehållet måste alltid vara prioriterat. Substans framför stil är avgörande. Har du funderat på att använda mallar för ditt CV? Jag har, men jag föredrar att anpassa mitt format. Det känns mer personligt. Det är förståeligt. Personalisering kan skilja dig från andra. Vad tycker du om att inkludera länkar till sociala medier i ett CV? Om sociala medier är professionella tror jag att de kan vara fördelaktiga. De visar upp ditt arbete och nätverk. Det är en giltig poäng. Plattformar som LinkedIn är utmärkta för nätverkande. Ja, det gör det möjligt för potentiella arbetsgivare att se dina professionella prestationer. Hur hanterar du luckor i din anställningshistorik? Jag tar upp dem ärligt och lyfter fram alla relevanta upplevelser under den tiden. Transparens är nyckeln. Arbetsgivare uppskattar ärlighet. Skulle du säga att kontinuerlig kompetensutveckling är avgörande för att upprätthålla ett relevant CV? Absolut. Kontinuerligt lärande ökar anställningsbarheten och visar på anpassningsförmåga. Jag håller med. Kompetensutveckling kan göra en betydande skillnad för ens karriärmöjligheter. Tack för att du delar med dig av dina insikter, Anna. Det här samtalet har varit mycket lärorikt. Tack, John. Jag tyckte om att diskutera vikten av CV och karriärutveckling med dig. Låt oss fortsätta utforska fler karriärrelaterade ämnen i framtiden. Lektion 8. Debatten om träningspreferenser. God kväll, Anna. Jag hoppas att du får en fantastisk dag. God kväll, John. Jag mår verkligen bra, tack. Hur är det med dig? Jag mår ganska bra. Jag ville diskutera ett ämne som många tycker är engagerande, träningspreferenser. Föredrar du gruppträning eller ensamträning?
Det är en fascinerande fråga. Personligen tycker jag om gruppträning. Det främjar motivation och kamratskap. Jag kan förstå det. Andras energi förbättrar ofta prestationen. Har du någon favorittyp av grupplektioner? Ja, jag tycker särskilt mycket om yogaklasser. De ger både fysiska och mentala fördelar. Yoga är utmärkt för flexibilitet och avslappning. Har du utövat det länge? Jag har utövat yoga i flera år nu. Det har förbättrat mitt välbefinnande avsevärt. Det är underbart att höra. Tycker du att gruppatmosfären bidrar till din upplevelse? Absolut. Att träna med andra skapar en känsla av gemenskap. Det känns uppmuntrande. Det kan jag se. Positiv energi från andra deltagare kan vara smittsam. Det är det verkligen. Gruppträning ger också ansvarstagande. Det är mindre sannolikt att du hoppar över en klass. Det är en bra poäng. Men tror du att gruppträning kanske inte passar alla? Ja, det är möjligt. Vissa människor kan känna sig skrämda i en gruppmiljö. Precis. Jag tror att vissa kanske föredrar avskildheten vid ensamträning. Ensamträning ger möjlighet till personlig reflektion och självrannsakan. De kan också ge flexibilitet. Ja, att träna ensam innebär att du kan välja ditt schema och din takt. Dessutom kan individer experimentera med olika övningar utan att känna sig självmedvetna. Har du någonsin provat soloträning? Det har jag. Jag tycker ibland om att springa ensam i naturen. Det rensar mitt sinne. Löpning kan vara väldigt befriande. Föredrar du det framför att springa i grupp? Ibland, ja. Jag märker att ensamma löprundor låter mig få kontakt med mina tankar. Det är en värdefull erfarenhet. Många människor värdesätter den ensamheten under träning. Jag tror dock att båda metoderna har sina fördelar. Jag håller med. Det beror verkligen på personlig preferens och humör. Vissa dagar längtar jag efter den sociala aspekten av grupplektioner. Andra dagar njuter jag av ensamheten. Variation kan hålla en engagerad i träningsrutiner. Har du upplevt några förändringar i dina preferenser? Ja, mina preferenser kan ändras beroende på min arbetsbelastning och stressnivåer. Det är förståeligt. Fysisk aktivitet är ofta ett svar på känslomässiga behov. Precis. På hektiska dagar kanske jag föredrar kortare solopass. Det är logiskt. Kortare sessioner kan vara mer hanterbara mitt i ett hektiskt schema. Omvänt, under lugnare tider kan jag söka motivation från en grupp. Det är en bra balans. Flexibilitet är viktigt för att upprätthålla en konsekvent träningsrutin. Har du provat att kombinera gruppträning och soloträning? Ja, jag integrerar båda i mitt träningsschema. Jag deltar i gruppklasser vissa dagar. Det låter effektivt. Vilka gruppträningspass tycker du om? Jag gillar högintensiva intervallträningsklasser. De är utmanande men ändå givande. HIIT kan vara väldigt effektivt. Det bygger upp styrka och uthållighet snabbt.
Jag uppskattar att det också möjliggör stöd från samhället under utmanande träningspass. Definitivt. Uppmuntran kan driva individer att arbeta hårdare. Vilka råd skulle du ge till någon som funderar på att börja träna i grupp eller på egen hand? Jag skulle rekommendera att prova båda. Det är viktigt att upptäcka vad som resonerar med dig. Jag håller helt med. Att hitta rätt träningsmiljö är nyckeln till att bibehålla motivationen. Ja. I slutändan är den viktigaste aspekten att förbli aktiv och njuta av processen. Tack för detta givande samtal, Anna. Dina perspektiv är mycket värdefulla. Tack, John. Jag tyckte om att diskutera våra träningspreferenser med dig. Låt oss fortsätta utforska ämnen relaterade till hälsa och välbefinnande i framtiden.